Jag står med Tove Alexandersson som verkligen gick på knock direkt i O-ringen. Hur känns det efteråt? Ja, det känns jättebra att få en sån här start på O-ringen. Kan du berätta om loppet? Jo, men det var ett stabilt lopp. Jag la en minut på en kontroll i början, men efter det har jag gått bra. Du, segermarginalen här blev, jag har inte den exakta siffran, men över 4 minuter tror jag. Hur känns det? Jo, det känns jättebra att få en sån start. Det är båda gott inför resten av veckan. Ja, hur tänker du inför fortsättningen här? Jag ska fortsätta att försöka göra stabila lopp, så ska det nog räcka långt. Vad tycker du om den här typen av orientering då? Det är ganska speciell natur här. Ja, jag gillar fjällen, så det är jättefint att få springa orientering här. Ja, det blir väldigt hög fart på sträckorna. Det är väldigt lätt löpt och bra sikt. Men sen sätter de kontrollerna där det är lite tätare med skog och mer detaljer och så. Så kontrolltagningen blir ofta väldigt luriga och gäller verkligen att dra ner på tempot och vara väldigt noggrann i kartläsningen. Jag måste fråga också, det är ett ganska stort antal stora stjärnor som inte ställer upp i O-ringen. Du ställer upp här och jag är nyfiken på hur du resonerar kring det hela. Jag tycker det är bra att få en viktig tävling innan VM och att verkligen få tävla på riktigt och en tävling som betyder något för mig. Så jag tycker det är jättekul att vara här och tävla. Och VM kommer bli en tuff tävlingsvecka och jag tror det är bra att få en tuff... Få testa på att köra så här tufft med många tävlingar i rad några veckor innan.